Jag heter Sheila och jag kommer från Irland. Jag brukar nog säga Skottland eftersom det var där som jag studerade till sjukskötare, men ja, jag var född i Irland. Jag flyttade till Finland på grund av att min pojkvän han är finländare och han ville flytta tillbaka till Finland och studera till vildmarksguide i Lappland. Och då hade jag just blivit färdig sjukskötare från Edinburgh University och jag bestämde mig att flytta med honom, att bara kanske se på ett nytt land och lära mig några ord finska. Och sen blev vi här och började en familj. Det var 15 år sedan som jag flyttade hit. I början bodde han i Muonio i Lappland och då var jag ännu liksom delvis i Edinburgh och hade spenderat några månader liksom i år sen i Muonio hos honom. Och när han blev liksom färdig vildmarksguide så flyttade vi till Lahti, eller nära Lahtis, och jobbade där. När vi flyttade till Raseborg så var jag hemma med våra barn och jag blev sen hemma med dem ungefär 8 år. Och jag hade förstås mycket liksom tänkt på att försöka jobba som sjukskötare i Finland, men det kändes väldigt liksom svårt just med finskan. Och sen när vi flyttade hit blev det ännu svårare när jag inte kunde svenska, och alla jobbannonser som jag så förstås kräver de att man kan både finska och svenska. Men just båda språk blev en hinder för mig, eller liksom kanske mera, jag vet inte, psykiskt, att det kändes bara som en jättestor liksom tröskel att komma över. De flesta som kommer här till Raseborg, de flesta liksom far på någon finsk kurs, att det är det som de kanske blir bjuden. Men så sökte jag bara till den, liksom en vanlig svensk kurs, att jag var jätteglad att jag liksom hittade någon kurs som jag kunde gå. Och jag tyckte egentligen att svenska var jättelätt jämfört med finskan. Och kanske ännu lättare när jag hade som barn bott i Tyskland 2 år. Med engelska och tyska så förstår man ganska liksom långt redan. Men det som jag tyckte var liksom svårt innan jag gick kursen var att jag kunde inte prata svenska. Att hur man uttalar liksom ord var helt... Det förstod jag inte, eller jag visste inte hur man ska liksom uttala. Men ja, att kanske på grund av just den där bakgrunden i att det gick liksom lättare att sen lära mig svenskan. Efter jag gick kursen på lärkulla så hade jag sen bestämt att jag ska försöka göra någonting med min sjukskötereutbildning från tidigare. Och då hade jag liksom skickat mina papperna till Valvira och fått liksom min utbildning godkänd. Men just på grund av språket och på grund av att jag hade varit liksom ganska långt redan liksom bort från arbetslivet, så tänkte jag att jag skulle helst söka liksom, och studera lite mera här i Finland. Så att jag sökte sen till Novia och studerade 1,5 år, sen lite till sjukskötare på svenskan. Och det var viktigt att studera liksom till sjukskötare här i Finland, att lära mig yrkesspråket. Vi har nu svenskan som arbetsspråket, men vi har många patienter som är finsktalande, och förstås kommunikation mellan vårt sjukhus och Mejlans eller Lohja, det brukar vara sen på finska. Man måste lite vara flexibel. Ja, att det är kanske
det mest utmanande och fortfarande om jag tänker liksom på jobb och sånt, att det är alltid i bakgrund eller liksom i huvudet att klarar du det? Att det går på finska eller på svenska, att klarar du dig? Liksom. I början har jag använt finskan, men efter att jag lärde mig svenska har jag brukar välja nu svenska som språket som jag använder om jag handlar eller gör någonting. Men det beror också på liksom vem jag pratar med. På fritiden tycker jag om att vara i naturen, att vi brukar fara med hela familjen på någon skogslänk eller utfärd. Och så tycker jag om att läsa om man hittar tiden till det. Och motionera. Men kanske liksom i början när jag flyttade till Finland så min liksom kompisar var sen liksom mest andra föräldrar, som att man lärde sen känna liksom andra föräldrar just genom våra barn. Och sen förstås när man har börjat jobba så lärde man känna sen sina arbetskollegor och ibland sen lite också på fritiden. Ja, det som är intressant är att när jag flyttade hit så förstås de flesta har jag liksom lärt känna innan jag kunde liksom finska eller liksom svenska. Och vi har sen engelska som gemensamma språk. Och för många av mina vänner, de vill faktiskt inte tala liksom svenska eller finska med mig när de har sen möjlighet att träna på engelska. Och det är jättesvårt att ändra språket fast de vet att jag kan eller jag vet att jag kan. Att det blir bara på engelska på något sätt. Men kanske nu om jag träffar nya folk som är liksom svensktalande så brukar det sen liksom gå nu på svenska.